Han får förbi den och så får han skott på den. Oj, vad det är. Det är bra. Ja, Xavi tar och sätter dit den här returen. Dida gottgör sitt misstag när han släpper retur. Det är svårt. Han släpper en perfekt i steget. Ronaldinho. Det är ner och grälla. Mot Xavi som går på avslut. Dida som släpper retur och så får han grepp under igen. Precis framför Eto'o som är där och så förbi den spark. Av Eto'o som är mest intresserad.